Väldigt nära när Valko Olsson hade gett sig iväg. Och sen situation då, precis när pucken spelats iväg, och det är Sandström och Boman. Och det är rejält irriterat. Ja, det är Lukas Sandström som har gått en duell sen då med Boman som är liggande. Ja, hur gick det med Boman här? Ja, han är... Ja, det där är otäckt. Boman som är riktigt groggy här. Ja, riktigt... otäcka bilder när Marcus Boman... få hjälp här med att ledas av isen. Ja, hur har det gått här med Marcus Boman? Och alltså i den här situationen när Grossman får Sandström emot sig i den där situationen, och det är Sandström sen då går upp mot Boman, och där ja, Boman åker ner med huvudet i isen i den där situationen då, och ja, han tappar ju medvetandet, och det är en väldigt otäck situation här i Gränbyhallen.